Hej allihopa! Nu då är vi tillbaka med en ny video och jag ska göra en ny storytime. Om jag är ju närsynt, som ni vet. Jag är ju svårt att se på långt håll. Om ni har hört det, jag vet inte precis. För mig, när jag är närsynt, så har jag lätt att se på nära håll. Men ibland har jag ont på nära håll när jag inte har på mig glasögon. Jag vet inte vad det beror på. Vad tycker ni? Ska jag alltid ha på mig glasögon? Eller ska jag ibland ha på mig det? Nej, ska jag ha på mig det tillfälle som jag brukar ha? Eller ska jag alltid ha på mig? Även på nära håll? Ja, jag vet inte. Vad tycker ni? Får kommentera. Ska jag ha mina glasögon hela tiden? Eller bara när jag har det, när jag har det? Det får ni kommentera om. Ja. Och så kommer det bli det valet. Även om ni inte ser mig. Ja, och mina glasögon kommer från A-optik, som ni vet. Ja, och ni får kommentera lite om det. Ska jag använda mina glasögon hela tiden? Eller ska jag använda dem när jag bara sitter vid tvn och tittar på tavlan i skolan? Ja, och allting det, ni vet. Ja, så kommentera det så jag vet. Det här var en liten kort story som jag vill göra idag. Gilla, kommentera, prenumerera, ses vi en annan gång. Hej då!